allesammans och välkomna till en ny öppning. Idag så ska vi öppna Cult Beautys jullådor. Och det här är faktiskt första året som jag öppnar de här. Jag öppnade ju Beauty Bees Christmas boxes. Och då var det många som skrev: åh snälla, öppna Cult Beautys variant också. Och det tänkte jag att vi skulle göra. De har 5 stycken. De har makeup, de har skincare, de har luxury, den ska jag öppna sist tror jag, haircare, och de har grooming. Och det här är alltså 5 stycken boxar som kostar Circus Luscious, verkligen Circus, 50 pund styck. Och Cult Beauty är ju en brittisk sida, och vi har ju öppnat bland annat deras julkalender. Det finns en video på den, jag kan länka den här uppe, och jag tävlar också ut en sån. Och jag hoppas att ni är taggade på de här boxarna. Jag köpte som sagt alla 5 som de hade. Och jag tänker, jag tror att vi bara gör så här. Jag vill öppna Luxury sist, så mycket vet jag. Annars köpte den bara i storlek, eller i ordningen som det är här. Och jag tänkte att vi börjar med grooming. Om du inte vet vem jag är, hallå, jag heter Margareta. Och så här år öppnar jag vanligtvis massor utav adventskalendrar. Jag har redan öppnat en bra bit över 100 stycken i år. Och vi börjar närma oss något typ av slut. Utöver det så öppnar jag några få välvalda julboxar. Och det är inte många, det är inte tanken att de ska ta över den här serien, utan det är bara några som ni har önskat lite extra feedback på. Och idag ska vi då alltså öppna dessa lådor från Cult Beauty. Jag kommer länka dem här nedanför. Jag har reklamlänkar till Cult Beauty, så det är bara att använda dem ifall att ni handlar där. Med det sagt så tycker jag definitivt att ni ska checka in Beauty Base boxen, för de var insanely good. If I say so myself. Nu hoppar vi in och öppnar grooming boxen. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Förutom de här fantastiska unboxingen som jag håller på med hela dagarna, så gör jag skönhetscontent året runt. Jag gör också skönhetscontent på både Instagram och TikTok, om ni är sugna på att kika in där. Nu hörni, Cult Beautys grooming börjar vi med. Okej, vi börjar med en liten. Först och främst då så är det Elemis Daily Moisture Boost Hydrating Lotion. Det här är alltså en återfuktande dagkräm, 20 ml. Jag vet inte riktigt hur jag ska organisera det här i vanlig ordning, men det här är i alla fall en dagkräm, och Elemis är ju himlans nice. Sen har vi någonting lite större. Ifrån Philip Kingsley, som är ett brittiskt hårvårdsmärke som är otroligt populärt, så har vi fått deras Density Stimulating Scalp Mask. Och det här är alltså en produkt som ska balansera och energize skalpen. Jag gissar att det kanske ska vara lite för att stimulera hårväxt. Jag har inte testat den här gången, jag har testat en hel del från märket, men inte just den här. Spännande! Sen har vi en liten Dr. Barbara Sturm, deras niacinamidserum i 3 ml. Niacinamid är ju ett fantastiskt, en fantastisk ingrediens för att stärka och balansera huden. Dr. Barbara Sturm är också expensive, men det här är 3 ml. Sen har vi en till mini, och det är från Dr. Levi, som är ett Switzerland, heter det, Schweiz, ett schweiziskt märke som är väldigt dyrt, och det är deras Intense Stem Cell Eye Booster. Så det är alltså en ögonbooster, och det här är faktiskt inte mindre än 7 ml. Den här i full storlek, som är dubbelt så stor, är bra och dyr ska jag säga. Och det här är ett jättedyrt märke. Sen har vi näst sista, den här är från Nuco, deras Mushroom Multi Mushroom Complex 30 Servings. Det här är alltså ett supplement, alltså ett kosttillskott. Och vad den här ska göra, det vet inte jag, för det står inte. Men det är alltså massa, det är massa mushrooms i den här. Body extract. Jag har ingen aning om vad den här ska göra, jag får ta reda på det. Och sist men absolut inte minst i den här lådan så är det från Espa Men. Espa är ju då ett företag som The Hut Group, som äger Cult Beauty, Look Fantastic, Illa Maska, bla bla, äger. Och det här är alltså deras Invigorating Face Wash, och det är en Foaming Facial Wash. Och jag har faktiskt inte testat den, just för att den är från manslinjen tror jag. Oh, very manly with the dark colors. Om jag ska vara ärlig, var det här en jättespännande liten box grooming? Nej, det vet jag inte om jag tycker. Det är inte en jättedålig box. Det här var också en av de billigaste boxarna ska jag säga. Men den här tror jag, jag ska bara sätta tillbaka den här lilla sliven, att de hade kunnat göra lite roligare om jag ska vara ärlig. Lite väl tråkig, tycker jag, utbudet. Men vi ska fortsätta. Jag vet att jag drar igenom de här ganska fort, men det är väldigt många, väldigt många små steg. Nu fick jag ett
ett viktigt sms och jag tänker inte ens pausa videon för det, hör ni att jag ska svara. Men det var ju väldigt roligt att jag fick svara på denna smset jag satt och väntade. Okej, vi hoppar över till, ska vi ta skincare emellan, något så riktigt roligt. Det här är skincare-boxen. Jag vill också verkligen säga, jag kommer länka alla boxar innanför. Cult Beauty har ju väldigt mycket märken som inte vi har någonstans i Sverige. Till exempel, jag kommer inte på någonting nu bara för det. Jag kommer inte på någonting, de har jättemycket som vi inte har på en svensk webbshop. Nej, vad heter alla de här färgglada burkarna som ni alltid vill att jag ska testa, som jag redan har testat? Det står helt stilla nu, never mind. Men hur som helst, den här är tung som satan. Och I am excited. Nu ska vi se. Cult Beauty. What's inside? Ja, Glow Recipe menar jag. Gud, och det är Glow Recipe här i. Okej, skincare-boxen. Vi sätter den här så kan ni se vilken det är vi öppnar. Först och främst så har vi Patchology's Flash Mask, deras 5 Minute Sheet Mask, Illuminate, The Real Glow Getter. Så det här är alltså en sheet mask med licorice extract och grapefruit extract. Och nu... Ooh. Nu ska jag vända på min telefon, förlåt, jag är ju för nyfiken. Men vi har alltså fått fullstorlek utav Sandy Rileys nya produkt. Jag har den här i mitt badrumsskåp just nu. Det här är alltså Sandy Rileys, som är ett av mina favoritmärken. Det här är deras Be Nice 10% niacinamidserum. Och det är ett vattenbaserat niacinamidserum som är superhärligt. Och niacinamid är ju en sån här produkt, eller en ingrediens, som är otroligt populärt med all rätt. Stärker huden, balanserar huden, gör att dina porer liksom blir mer elastiska och därför upplevs som att de är mindre. Du kan inte krympa en por utan du får, ja skitsamma, maskera utseendet på dem. Och hudens overall liksom välmående på bättre av niacinamid. Och den här är svinedyr, men jag älskar Sandy Riley. Så jättekul, ni vet att Sandy Riley Ice är ju en av mina favoritprodukter någonsin. Ifrån Then I Met You så har vi fått deras Living Cleansing Balm. Och den har en liten spatel där som vi kanske inte behöver ta ut, för den ska jag väl lägga tillbaka. Men den här hörni har jag sett på TikTok. Det är grapeseed oil, vitamin E, sea berry oil och persimmon. Jag vet inte hur man säger det på svenska, jag vet inte vad det svenska är. Men det är en sån här, ni vet, orange frukt med lite, skitsamma. Den här ska jag definitivt behålla. Det här var en av de produkterna som jag såg när jag beställde hem de här, för att det är en spoiler rakt fram på hemsidan så jag hann liksom att se lite innan jag beställde allihopa. Och det här är en av de produkterna som jag sett överallt på typ TikTok och så, men inte testat. Så den här ska jag definitivt testa åt er, så jag återkommer. Sen har vi minibabys, ifrån Dr. Dennis Gross, som är ett sminkmärke tänkte jag säga, det är inte ett hudvårdsmärke, som är väldigt doktorfokuserat. Alltså det är verkligen så, väl testade grejer liksom. Det är deras filler och repair serum i 7 ml. Sen har vi också härifrån Patchology så har vi också deras flash patch, samma alltså serie som den här, eye patches, illuminating då. Sen har vi ifrån Holly Frog, deras Daily Mineral Sunscreen i SPF 30. Och den här har jag också sett vad jag tycker överallt. Holly Frog finns ju numera i Sverige. Men tidigare så brukade jag behöva beställa det, de sakerna jag har testat ifrån just Cult Beauty. Men de finns nu i Sverige faktiskt, på Sephora och så. Men den här ser ljuvlig ut, jag har inte testat den här, men det blir definitivt ett test efter den här unboxingen kan jag säga. Jag älskar att testa solskydd. Inte bara det att jag älskar att skydda min hud, utan jag som är torr får en fantastisk finish och återfuktande grejer och någonting lite fetare, som många solskydd är, inte alla men många. Och sist ut i den här skincare-boxen är ifrån Glow Recipe, som så många utav er älskar och så många utav er vill ha en åsikt om. Och jag har redan testat en hel del, men det här är alltså deras, det är nog deras mest liksom kända produkt, eller vad man ska säga. Jag har testat den här, det finns en full recension. Det här är alltså deras Plump Plump Hyaluronic Cream Dew Moisture Plump Cream. It's a handful, eller a mouthful. Och nu har de också släppt så att de här är refillable, så man kan bara köpa själva. Nej! Krämen sprätte överallt. Oj då, I guess I'm keeping it. Men den är supertrevlig. Är det någonting jag smörjer väl in, för att inte go to waste, jag smörjer väl in med lite här. Är det någonting jag tycker om ifrån Glow Recipe så är det den här. Jag fick också här på hela bordet. Åh, halva krämen bara. Låt mig ta på armarna, men den ska inte gå till waste ska ni veta.
kommer jag vakna med plumpade armar imorgon. Nej men det här är i alla fall, kladd överallt nu. Geni. Det här är i alla fall en extremt trevlig produkt ifrån Glow Recipe. Även om inte Glow Recipe är mitt. Jag behåller väl den här då, eftersom jag har lyckats fluffa upp den och kladdat exakt överallt. Jag får nog fixa det här kladdet efter den här videon. Men herregud vad med kräm jag sprätte iväg. Och jag kan inte ta på benen heller, för jag har strumpbyxor på mig idag för en gångs skull. Och inte bara ben. Men den här är i alla fall super super trevlig. Jag slänger väl iväg packagingen då. Och det är skincare-boxen. Där hade vi ju fyra stycken superroliga och bra fullstorlekar på skincare. Vilket jag tycker är superkul. Extra taggat på Sandra Valley. Alltså jag har redan testat den, men jag vet att jättemånga av er kommer bli glada. Någon av er kommer få den här mig då, eftersom jag redan har den hemma. Men superrolig box. Haircare. Låt oss gå vidare till haircare då. Vad det är i den här, vi har redan pratat i 11 minuter och tre minuter utav dem har jag bara pratat om, och jag smsar på arbetstid. Till mitt försvar så var det ett arbets-sms. Nej du, de här lådorna var inte så lätta att öppna. Och inte lättare blev det heller när jag hade kräm över hela mig. Ooh, so very nice. Det första i haircare är Cold Pressed Scalp Detox ifrån Act.Acre. Och det här har jag aldrig, det var glas, nej, det var plast, men det kändes som glas. Det här är alltså en skalp, ett skalp, typ vatten eller serum. Vitamin rich oily treatment to cleanse and moisturize your scalp. Är det någonting som flera av er borde göra, som jag har börjat med sista året, är verkligen att olja min skalp. Det har hjälpt mig enormt mycket både med eksem och torrhet i hårbotten. Den här kanske jag ska testa då. Det är 89 ml, väldigt specifikt. Jag hade inte kunnat trycka in den sista milliliten liksom. Spännande. Det är första grejen. Andra grejen är, såklart ifrån Briogeo, som jag vet att jättemånga av er, inklusive mig själv, tycker mycket om. Och det här är deras Don't Despair Repair Deep Conditioning Mask. Det här är alltså Briogeos bästsäljande produkt skulle jag säga, som är en återfuktande, djupt återfuktande mask. Supertrevlig både på torrare hår, behandlat hår, men också lockigt hår, som också givetvis då ofta är väldigt torrt. Supertrevligt. Ifrån Babalubi, från Way. No Way, Way Way. Hej hej, jag älskar Way. De är superlyxiga och superbra, och alla deras produkter doftar så jävla gott. Det här är deras hårolja. Jag har faktiskt haft den här innan, jag tror faktiskt att jag fått den i någon kalender eller någonting. Den är trevlig, jag använder inte jättemycket hårolja, men det finns en användning till användningsområde för mitt hår. Och jag använder lite grann, men inte jättemycket, men den här luktar så gott. Kanske blir den stiva för det, men i alla fall en multitasking oil. Sen så har jag ifrån Aveda, eller ja, Aveda Botanical Repair Overnight Serum. Så det är ett serum som du har på nätterna. Från Aveda. Aveda är ett sånt här lite mer naturligt märke, eller vad man ska säga. Och sen så har vi ifrån Oribi. Oribi? Oribi? Oribi. Jag säger alldeles saker rätt och ni får bara acceptera detta. Det är deras Super Shine Moisturizing Cream. Och det är alltså typ som ett leave-in balsam som också har UV-skydd och skyddar håret mot lite allt möjligt. Också veganskt, glutenfritt. Jag vet inte, håret äter kanske inte gluten, så jag vet inte varför det är av relevans. Men den är också Color och Keratin Treatment Safe. Spännande! Väldigt lyxigt och dyrt. Sen har vi också ifrån Briogeo, så har vi fått deras Scalp Revival. Och den här tycker jag jättemycket om. Det är ett exfolierande shampoo som är fantastiskt för att få bort beläggningar på håret. Om ni upplever det, mitt hår blir aldrig riktigt rent, eller mitt hår blir aldrig, det blir fort skitigt och så, då är det oftast att du har lite build up, alltså du har mycket produkt och sånt i hårbotten som inte riktigt försvinner med vanligt shampoo. Den är en jättetrevlig grej, och den också exfolierar också bort döda hudceller och sånt i hårbotten. Den här är super nice. Och den sista produkten i håret. Jag älskar den här. Det här är Olaplex nummer 9. Och det här är en fullstorlek. Det är deras Bond Protector. Och det är alltså ett hårserum som du har i håret. Det är en av Olaplex senaste produkter. Men den är ljuvlig, verkligen. Ni vet att jag har gjort, vad kan det ha varit? Ett år, två år sedan. Så gjorde jag ett långt test på Olaplex. Jag använde bara Olaplex produkter.
6 månader, alltså shampoo, balsam, leave-in balsam, olja, you name it. Allt som fanns i Olaplex sortiment då. Och jag, mitt hår tyckte jättemycket om Olaplex. Jag gillar fortfarande Olaplex jättemycket. Även om jag sällan har det i min rutin nu, jag testar heller någonting annat. Men jag gillar jättemycket från Olaplex. Så det tycker jag är skitkul att de fortsätter släppa bra produkter. Den här har jag testat, den är svinbra. Sen hade vi då den här skalpgrejen. Båda produkterna från Briocha. Och den här hårgrejen, och hittills tycker jag att den här hårboxen är bäst. För att jag vill behålla i stort sett allting, måste jag säga. Vi ska hoppa över till makeup, som är den näst sista, luxury sista. Och den har inte sett någon spoiler ur. Den här vet jag en eller två saker i, vad det är i. Men det här är alltså smink. Jag vet vad det här är, det första jag vill visa. Det här är från Say. Vi har pratat om dem, jag fick en Say-produkt i deras adventskalender. Och jag har redan testat den, video kommer komma här i dagarna. Jag har spelat in den första testa smink från adventskalendern. Och jag har testat den och jag kan meddela att jag älskar den. Men det här är deras Radiant Loose Setting Powder i Translucent. Och det här var en av de produkterna som jag bara, oh my god, gud vad mörkt den ser ut. Tänk att jag är väldigt brun utan solad nu, för att jag har ju testat Care Cosmetics brun utan solad. Och ni undrar varför jag är lite småfläckig. Jag vet inte om jag är det eller om jag bara inbillar mig det. Men hur som helst, om ni undrar brun utan sol. Men det här är i alla fall Radiant Loose Setting Powder ifrån Say. Och den här ska jag testa. Det här märket är någonting som jag är extremt, jag är så sugen på att testa den här och Kosas. Det är de två märkena nu som jag är väl inne på. Sen har vi fått ifrån Glowish. Vi har fått Healthy Peach Blush. Jag har redan den här, jag älskar den här. Formulan på de här blusherna är sinnessjuka. Jag tycker att det är lite tråkigt att de har valt just Healthy Peach i den här, för att det är deras ljusaste blush. Och det hade varit roligare med en lite mörkare, så fler av oss hade kunnat enjoy it. Men den här är så fin. Jag tror att de här vann årets blush förra året, eller om det är 2 år sedan. Svinbra verkligen, jag tror att jag har 4 stycken fullstorlekar färger av den här. Sen har vi ifrån Vive, som är Jenny Vives, som är en brittisk... Är hon från Skottland kanske? Hon är en brittisk i alla fall youtuber och influencer. Och det här är hennes egna märke. Jag har testat några få saker. Men i den här så har vi fått deras Modern Matte Lipstick. Och alltså, de här ser så fina ut. Kolla bara. Hur luxurious eller? Hur fin färg då? Oj! Vilken fin färg. Vi har fått 90s. Alltså inte 90s som 90-talet, utan 90s som tis. Jättefin brun färg. Den där ska testas. Den här har jag i full storlek och har ännu inte testat, men det är Benefits nya mascara. Benefit är ju kända för sina extremt bra mascaror, så jag ska definitivt testa. Sen har vi också, den där som jag petar iväg nu. Sen så har vi också fått ifrån Laura Mercier deras Caviar Stick Eye Color. Och den här har vi pratat om förut, de dyker upp i kalendern och sånt ibland, men de här är extremt bra. Gud vilken fin färg vi har fått. Vi har fått färgen Forbidden Rose. Och det är som en röd, roströd, bronsig färg. Och de här är extremt bra om du vill ha något enkelt. Det enda du gör är måla på locket, ta en finger och blända ut kanterna lite, eller en borste. Jobba ett finger i taget, de torkar ner sig hela dagen. Sinnessjukt fina och perfekt för varje dag, eller man inte orkar hålla på med smink och så mycket. I full storlek. Och det sista, oh, I'm so excited, det är en Natasha Denona palett. Det här är deras Mini Nude Eyeshadow Palette och Eyeshadow Brush. Och jag har den här paletten sedan tidigare. Men jag har inte lilla penseln. Oj, vad skön den känns. Men kolla den här. Kolla den här hörni. Ni kommer att älska den här. Jag har redan köpt den här. För visste inte att jag skulle köpa de här lådorna. Men det här är alltså deras Mini Nude. Och det här är typ den perfekta nudepaletten. Du har 2 stycken beige och brunt i matt. Och sen har du 3 stycken skimmer. Perfekt för att göra sotningar, enkla looks, party looks, you name it. You will use this. Och med det sagt, som jag redan visste lite när jag köpte de här boxarna, så tycker jag att sminkboxen är 100 miljoner % värt det. Fullstorlek, eller alltså, de här säljs så här. De fullstorlekarna är ju liksom typ 20 skuggor, förstår ni? Men de här storlekarna, så vi säger fullstorlek, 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 mini. Sjukt bra deal på de här smink, på sminkboxen. Alltså vansinnigt bra deal. Den här, den kanske till och med redan är slut, för det har gått lite mer än en vecka sedan jag beställde de här. Eller lite mer än så faktiskt. Kanske nästan 2 veckor. Så sinnessjukt bra box.
sist ut är Luxury. Och jag har inte sett, eller om jag såg då när jag beställde så kommer inte jag ihåg alls. Den här är också väldigt tung. Jag tror tyvärr bara att den tyngden är typ ett doftljus eller något sånt. Men det här, den här heter alltså Luxury, alltså lyx, lyx, lyx. Och jag har höga förväntningar. Den här är, om jag också minns rätt, men gud, dyrast. Jag får inte av den här sliven. Jo. Det här är också dyrast utav dem, vilket inte kanske är så konstigt när det är lyxkalender. Men alltså jag är så, I'm so excited. Det är ett ljus i. Vi börjar med det, eller? Okej, först och främst då så har vi då ifrån Espa, som jag pratade om tidigare. Det här är deras Natural Beauty Energizing Aromatic Candle. Och, oj, den här kommer jag 100% att behålla, för att jag älskar ljus. Oj, vad den här luktar mycket! Så här ser den ut. Espas ljus, och det är, den doftar så mycket. Det här är ingenting för the faint of heart, men det här är alltså en, ett sojaljus för övrigt. Som har pepparmint, eukalyptus och rosemary. Och den här doftar så gott. Det finns också ett lock här i för övrigt i botten. Ett plåt, ni ska få se hur det ser ut. Det är väldigt, väldigt snyggt faktiskt. Jag har ett ljus sen tidigare från Espa. Kolla, det är ett sånt här. Kolla vad sexigt. Ja, det är så fint. Enormt fint ljus, luktar super, super gott. Väldigt, väldigt mycket. Om ni som sagt är känsliga för det, kom ihåg det, att det är väldigt, väldigt mycket doft i Espa-ljusen, men de brinner superfint och fyller ett helt rum med doft om du vill det. Sen har vi ifrån Shani Darden, och det här är en Allure, ni vet, som är världens med så här prestigiga, du vet, pris när det kommer typ från tidningar och sånt. Allure 2002 Best of Beauty. Och det här är en fullstorlek Lactic Acid Exfoliating Serum. Så det här är alltså ett exfolierande serum, och oj vad snygg flaska. Jättesnygg flaska. Fullstorlek 30 ml. Lactic acid är en av mina favorit favoritsyror att exfoliera med, för den är, tycker jag, det är en ganska mild exfoliering, även om den kan vara kraftfull. Vi har en fullstorlek ifrån Elemis. De här brukade vi ju drunkna i adventskalendern, men det har liksom lagt sig lite så att det inte är, ja, det är inte, ja, vi är inte skittrötta på dem längre. Jag vet inte vad jag skulle komma med den meningen, men vi brukade vara skittrötta på de här, men de här är svinbra. Det här är Elemis Pro Collagen Overnight Matrix, och de här är svinbra. Riktigt lyxiga krämer. Elemis gör bra krämer. Vi har också en, vad är detta då? Från Gravity Fix Solution, De Mamiel, så har vi fått Glycoin och Retinol. Glycoin, Madeca, oj vilket svårt, och Goji Bear. Vitamin C, vilken superkokt, oj! Oj! Handmade in England. Ireland. Oj, vilken fin, jag har aldrig hört talas om det här märket. Det är säkert väldigt lyxigt. Det ser väldigt lyxigt ut. Spännande, I don't know. Sen har vi en liten ifrån Uma. Total Rejuvenation Night Face Oil, och den är verkligen, det är den minsta lilla faceoljan jag har sett i hela mitt liv. Men den är väldigt gullig. Jag skojar, nu vill jag säga dock att man behöver verkligen typ 2 droppar av en face oil. Så den här kanske räcker någon vecka, I don't know. Och sista produkten i Luxury är ifrån MZ Skin av Dr. Mariam Samani. Brighten och Perfect 10% Vitamin C Corrective Serum. Jag vill se vilken vitamin C det är. Kanske står på flaskan. Ska jag se. Alla, åh, jag ska ha min lilla spater. Alla vitamin C-serum does not work equally. Jag är väldigt, väldigt känslig mot vitamin C. Oj, vilken snygging. Wow. Men varför står det ingenstans do not recommend for pregnant women? Det är lunch. Det är lunch, bubbis. Nu ska vi se här, jag vill veta. Varför kan jag inte få veta vilket vitamin C det är då? Ja, men jag skiter väl i hur man använder den. Den har alltså vitamin C, brightening agent, tranexamic acid, peptide och sodium hyaluronate. Där! Ascorbyl tetraisopalmitate är vitamin C i den här.
Och det tror jag är ett vitamin C som min hud tycker om. Jag måste titta på detta lite närmare. Men där har ni alltså lyxboxen. Den var helt klart lyxigast. Var den roligast? Nah, det vet jag fan om jag tycker. Jag tycker inte att den var så rolig kanske. Men ändå fin eller? Och där har ni i alla fall Cult Beautys 5 stycken små boxar. Det jag kan säga rakt upp och ner här är att jag tycker att sminkboxen är extraordinär. Den är riktigt, riktigt bra. Hudvårdsboxen är bra, hårboxen älskar jag. Luxury okej, grooming okej. Om det är värt priset, för ni måste också komma ihåg att Cult Beauty är brittiskt. Det är pund och det betyder, och vi står ganska dåligt, svenska kronan står ganska dåligt mot pundet. Så därför måste ni liksom räkna lite på om ni tycker att det är värt det. Det kommer därför inte vara det högsta värdet i hela världen liksom, om ni är med. Men hur som helst så... ja, bra boxar. Jag vill jättegärna höra alla era tankar. Vilka tycker ni var bäst, sämst? Alla tankar nere i mitt kommentarsfält. Och glöm inte bort att kika in Beautybeats varianter. För de är riktigt vassa. Och glöm inte bort att titta in Cult Beautys adventskalender. Jag har den här på golvet också framför mig. Där jag tävlar ut en till en av er i den videon. Så glöm inte bort att kika på den. Den är ändå värd typ så här 1100 pund. Det är fucking mycket pengar alltså. Tack för att du kikade då. Så syns vi igen i min nästa video.